för någonting nu då? Alltså, det får inte vara sant. Det får inte vara sant. Fredrik, vad ändrat in i skjutslingen när du pysslar med egentligen? Vad? Jag fattar inte du att det här blir väldigt, väldigt skämmigt för mig. Vad snackar han? Men du har ju postat en bild på din pyttipanna. På Facebook, Fredrik. Facebook! Ja, jag tyckte det skulle vara lite kul. Kul? Hashtag matsals nostalgi. Men det var kul. Riktigt fyndigt, Fredrik. Men du brukar ju posta bilder på din mat hela tiden. Ja, men jag postar inte på Facebook som den jävla gubben som sitter och runkar på ett bibliotek. Facebook, det är bara till för att tacka kanske till events. Tacka kanske? Man vill ju inte vara en bitch som bara tackar nej sådär. Och sen så vill man inte vara en efterhängsen slinka heller. Ja, fast du tackade ju nej till eventet jag la upp igår. Direkt. Men Fredrik, lilla söta fröken Fredrik, va? Det är klart som fan jag inte vill gå på en jävla brädspelskväll med dina smutsiga, svettiga nördkompisar. Det fattar du väl själv? Ja, vart ska jag lägga upp det någonstans då? Men posta på Instagram såklart. Va? Facebook, det är till för att tända event. Instagram, det är till för bilder. Är de tillräckligt snygga, då får du lägga dem i flödet. Men annars så måste de vara på stories. YouTube, det är edgy. Twitter, det är PK. PK betyder politiskt korrekt, Fredrik. Hänger du med eller? TikTok får du bara posta på om du är tillräckligt snygg, rolig eller kan dansa. Och du är inget av dem, så tänk inte ens tanken alltså. Och Snapchat, det är till för att köpa och sälja dick pics. Ja. Förresten, vad är kick för någonting? Kick? Jag lånar din mobil lite snabbt. Fan, jag ska bara kika på Thomas, den. Thomas, vad sysslar du med egentligen? Vad fan? Jag hoppas att du förstår att det där, det var för ditt eget bästa. Ta bort den där jävla... Bort det där Facebook-inlägget alltså. Ta bort det! Skäm inte ut dig! Hejsan! Om du skrattade eller typ så här så mycket som helst smålog åt den här videon, då är du så här skyldig att likea, kommentera och dela den här videon. Och sen så kan ni följa den här kanalen och så kan ni följa Thomas. Fredde, du är så jävla cringe! Vad? Kan du ens öppna munnen utan att låta som en jävla kuktomte? Herregud!